välkomna till minirampen. Och idag ska vi kolla in rock'n'roll, som är ett av de stora grundtricken som man kan utveckla mycket. Och axelstål, som också är ett grundtrick som är väldigt viktigt att kunna. Rock'n'roll är ett väldigt basic trick som man bör kunna och som är väldigt schysst trick. Det går till så här, att man åker upp och lägger upp främre delen av brädan på rampen ända in till bakretrucket. Och med vikten in mot rampen gör man en backside kick turn sen, alltså en backside sväng. Och tänker på att behålla vikten neråt i rampen så att man får bra fart i nästa sida. Vad som är viktigt att tänka på när man gör en rock'n'roll, det är också att man har rätt rock'n'roll spirit. Att man bestämmer sig för att göra det, och så gör man det bara. Och tänker på vikten på bakfoten, för det är den som styr brädan under själva tricket. Sen är det bara att glida ner. Nästa trick vi ska göra är också ett grundtrick, som är en axelstål, och det är ett väldigt enkelt trick det också, men det kan ta lite tid när man håller på, som med de flesta andra tricken. Men om man åker upp med inte allt för mycket fart mot kopingen och gör en backside kickturn och lägger ner framtrucket och sen direkt ner i rampen för att kunna få fart till nästa trick. Det här är ju då två grundtrick som bör sitta i varje skateboardåkares ryggmärg innan man går vidare till nästa steg, som vi ska göra nästa vecka.